Kennedy Igbaniki, jag får börja med att hälsa er varmt välkommen till AIK. Tack så mycket. Du gör din tredje träning idag. Vad är ditt första intryck av laget? Min första intryck i laget är att allting funkar bra i laget. Så jag känns riktigt bra i laget. Varför blev det AIK för din del? Därför att de är intresserade av mig. Sen är jag också intresserad av att spela hit. Så därför jag kommer hit och spela. Det ryktades en hel del om dig 2011. När togs egentligen den första kontakten mellan dig och AIK? Ja, det var förra året. Men jag kommer inte ihåg månader. Men det var förra året. När bestämde du själv för att det var AIK du ville gå till? Jag har bestämt mig själv när de vill ha mig. Så jag bestämde mig själv att spela ingen roll om det är AIK eller någonstans. Så jag måste spela vidare. Var ett extra svårt val på grund av att din dåvarande klubb var Djurgården? Nej, för mig det spelar ingen roll. Så jag vill spela fotboll bara, så det spelar ingen roll för mig. För det är ett väldigt känsligt byte där. Är det något du har märkt av på något sätt? Nej, ingenting. Inget. Din senaste säsong i Djurgården var ju lite problematisk där. Varför blev det som det blev? Jag vill inte snacka om Djurgårdens grejer, så jag vill lägga den bakom mig. Så jag är AIK nu, så jag vill fokusera på AIKs laget som just nu. Det är mitt lag nu. Du får vara med om en historisk säsong här på första säsongen här på Friends Arena. Vad är förväntningar på säsongen? Jag vill göra allt som jag kan och kan hjälpa laget att vinna allt som finns. Så jag kan göra allt som jag har just nu. Så jag trivs bra här i laget nu. Berätta om din chef som spelare. Vad är för styrkor och svagheter? Just nu jag är en spelare som ser framåt med mål. Och jag är snabb och teknik. Så jag tror att jag kan utvecklas mer här i laget. I AIKs lag. Vad är dina personliga mål för säsongen? Vinna skytteligan eller vinna skytteliga i AIK och vinna svenska med laget. Okej, stort tack för intervjun, Kenny.